blev rafflande avslutning där Linus Sundström bombar verkligen in segerpucken. Vad säger du om matchen? Nej, men det var väl en ganska ryckig match med mycket utvisningar åt båda hållen. Inte så mycket 5-mot-5 spel. Så en ganska ryckig match och ryckigt avslut också som de gör ett sent mål. Men som vi har visat ganska lång tid nu är vi otroligt starka på hemmaplan. Och lite is i magen så lyckas vi ta 2 poäng i alla fall. Att man nu tar 15 raka, går att förklara mentalt vad det betyder att ha den styrkan i bakhuvudet? Nej, det är svårt att liksom sätta ord på eller liksom ta på. Utan jag tror att alla är ganska, ska man säga, vi tror på det vi gör hemma och vi har märkt att det fungerar och det har fungerat ett bra tag nu, så jag hoppas vi kan fortsätta ta med oss det. Berätta om ditt mål då? Ja, vi höll på att åka offside där först, jag och Jakob, och sen fram kommer han förbi en kille på blå linjen och får 2 på sig och så försöker jag gapa till med pucken och han slår en jättebra passning och det var inte mycket mer att tänka än att ta i så gott man kunde. Men alltså, hur känns det i kroppen när man får en sån här, måste man klockren träff verkligen? Ja, nej, men det är skönt. Och sen som matchen utvecklade sig med deras sena mål och ändå kunna vinna på sadden precis som Linköping borta där också, de gör sent mål, så jag tycker det är starkt av oss att ändå ta 2 poäng. Känner man när man får en sån här perfekt träff, känner man när man träffar eller är det just för att det är så perfekt så bara som kniv i smör liksom? Ja, idag så kom jag in med ganska bra fart i pucken också så det fick lite extra skjuts på den. Hörru, jag satt och kollade lite på dina stats där och det här är din målmässigt bästa säsong i SHL. Inte poängmässigt för den var Leksand 33 poäng men du är på väg dit med. Ja, nej, men jag hade en riktigt, riktigt seg start på säsongen poängmässigt, men spelmässigt så tycker jag hållit en högre nivå än jag gjort på många år. Framförallt jämt spelet och både offensivt och defensivt. Allt som allt så tycker jag väl en bra säsong. Jag får väl VG i alla fall. Vad känner du själv är det som du har jobbat mest på, som du är mest nöjd med? Nej, men framförallt så visste jag när jag klev in i säsongen att jag var väl förberedd på under sommaren. Jag har arbetat hårt precis som alla andra somrar. Men jag kände att jag har fått vara skadefri. Peppar, ta i trä. Och det gör ganska mycket att man kan vara med varje träning och köra. Och varje match, jag har spelat alla matcher här. Så skadefri och liksom en bra förberedelse. Och sen har ju nu sista halvan eller efter jul så har det gått vägen framåt också. Det snackas om KHL för din del. Vad säger du om de ryktena? Nej, jag fokuserar. Det är tråkigt svar, men jag fokuserar på det som är med Djurgården. Och, tror eller ej så gnagar det lite finalförlusten sedan förra året. Och det är någonting man vill uppleva igen och liksom ta ännu ett steg. Jag ligger där och liksom knuffa lite extra nu? Ja, men så är det absolut och nu börjar vi komma in i de tiderna också. Det har varit en väg att gå hit, men jag tycker att vårt spel blir bättre och bättre, kanske inte idag men på bortaplan senast. Och jag tror när vi väl kommer in i ett slutspel så har vi ett par gubbar som är med ganska länge och jag tror att vi kan bli starka och ett hot mot topplagen. Apropå det då, slutsidan här så är det ju väldigt tajt, jag har försökt skriva upp här. Men det är alltså tvåan i tabellen har 89 poäng, ni har 84, Skellefteå 2. Och ni kan som sämst bli 7 där Frölunda just nu. Yes. Så möter ni då Färjestad 3 just nu, Rögle 4 just nu. Och sen avslutar mot Frölunda. Det blir minst sagt intressant avslutning. Ja, nej, men tabellen har varit otroligt jämn väldigt länge här. Och vi har pratat om att sista, ja, nästan 10 matcherna för oss har varit långt slutspel där vi vill verkligen ta topp 6 och få den extra veckan ledigt från matcher och kunna ladda batterierna för ett kommande slutspel. Och jag tror jag talar för alla i omklädningsrummet när vi och säger att vi satsar på topp 4 och liksom få hemmaplansfördel till att börja med. Det är så pass starka som vi har varit på hemmaplan och den publiken som vi har, så det är tufft att komma hit och spela. Men samtidigt så, nu är det ju 2 av de här 3 sista då, de är ju borta och där har ni haft problem. Det är så märkligt. Men vad känner du? Vad kan ni göra på den här korta tiden för att liksom vända det här nu?
För nu måste du vända även till slutspel, annars åker ni direkt. Ja, nej, men vi börjat vrida och vända på lite saker. Om man tittar på matchen senast mot Linköping med hockeyagasätt så kan man se lite små justeringar som vi har gjort. Inget som jag kommer berätta för dig kanske, men vi, det är något saker vi har justerat på lite grann. Och framförallt så vill vi släppa in mindre mål på bortaplan och bli mer effektiva på de chanserna som skapas. Så det är väl grunden i det hela, och sen när man kommer in i ett slutspel så är det otroligt små marginaler som kommer att avgöra, så det ska bli kul. Är det sådana pyttedetaljer, eller även om du inte vill berätta, är det något man kommer kunna se när man tittar? Nej, men som jag sa så vill vi bli mer effektiva framför båda burarna. Jag tycker vi har varit lite svaga framför våra målvakter. Vi har liksom kanske bästa målvaktsparet i hela SHL, och Svedberg i sina bästa dagar är den kanske bästa målvakten i hela ligan. Och vi backar och defensiva spelet har inte gjort tillräckligt för hjälp på hand sista tiden, tycker jag, på bortaplan. Varit lite slappa där, så det är någonting som jag har pratat om och jag hoppas att vi kan visa det också. Om man ska summera säsongen så här långt då, eftersom serien nästan är slut, vad har varit bäst så här långt tycker du från er sida? Hemmaspelet. Ja, men du får inte säga hemma och borta spel. Måste säga någon detalj i spelet. Oj, nej, men varför lätt med hemma och borta spelet? Ja. Nej, men det speglar väl lite säsongen som vi har gjort, att på hemmaplan har vi verkligen kunnat luta oss tillbaka, eller man ska inte säga att man lutar sig tillbaka, men vi har kunnat luta oss tillbaka på det spel som vi tror på, som vi har spelat, och vi har vunnit matcher och hittat vägar att vinna matcher. Trots de två sista matcherna här så släpper in sena mål men kunna vinna i sadden. Så just den delen, att vi tror på det vi gör, tycker jag är någonting som vi har gjort under hela säsongen, och vi har hållit fast vid det. Vad har varit sämst då? Vad behöver ni jobba mer med här till slutspelet? Förutom bortaspelet, som du inte får säga då. Nej, men i slutspel så kommer allting att göras framför målet. Båda målen. Det är jättetråkigt att säga, men det är sanningen. Så det är väl just det att vi måste vilja göra mer mål och måste bli mycket starkare framför egen kasse. Det är trist, men sant. Jag måste ju fråga om den här tacklingen som Jason Garrison skulle sätta in på Emil Larsson, men han tacklade dig och du låg en stund där på isen, så till och med läkaren var ute och berättade. Hängde du med själv vad som hände? Ja, nej, men jag tittade ner lite på pucken och sen kände jag att jag hann se att det var Jason som kom, och i och med att det tog mitt i huvudet så vill man känna efter en extra sekund, men det var ingen fara. Vi satt och skrattade lite åt i båset, så det var ingen fara. Han ser dig, tror du? Nej, jag vet inte. Det var lite dåligt av mig att titta ner på pucken kanske. Man får skylla sig själv. Alltså, man blir lite orolig när du är kvar på isen och jag har sett några kommentarer. Ska du verkligen spela vidare? Tänk om du fått hjärnskakning. Ja, nej, men såklart så. Det har ju blivit sista åren har det varit mycket prat om hjärnskakningar och sådär. Så absolut så förstår man de som säger så. Men den här situationen så kände jag själv att det var inga problem och jag kunde fortsätta spela. Och jag kommer med 100% kunna träna imorgon också. Så det var så pass klar i huvudet och inga ont, inte i nacken eller någonting. Utan jag var liksom helt 100, så jag kände att jag kan fortsätta spela den här matchen. Och det kommer inte vara några besvär i framtiden heller. Har ni några interna böter för sånt där? Nej, det är så. Kanske man borde ha. Ja. Vadå, du såg åt den, vadå? Nej, jag såg åt den att det blev 3 matchers avstängning. Men skämt åsido så gick det bra den här gången, så det var skönt. Han får lägga upp mest pengar på tavlan kanske, matcherna som går. Ja, vi får se. Men allra sist, nu får du inte svara vinna SM-guld eller gå till final. Vad ser du mest fram emot under det som är kvar av den här säsongen? Förhoppningsvis många hemmamatcher på Hovet och Globen där vår publik är precis lika bra som de kan vara och som de var förra slutspelet.